I Sverige så har vi en incidens av DURA-punktion på 1 procent. I Sverige så är det ungefär 80 procent av de patienterna som får eh, huvudvärk. Vi måste göra en punktion för att det ska uppstå ett huvudvärk. Och en klar majoritet av de här patienterna, som är främst obstetriska patienter, får behandling med bladpatch. Innan vi går in på postbinal huvudvärk, så måste vi bara göra klart för oss, vad är huvudvärk direkt efter en förlossning? En postpartum huvudvärk. Och det är precis som vanligt. Det primär huvudvärk har vi. Om vi kommer ihåg läkarutbildningen så var det spänningshuvudvärk, migrän och cluster Och Sen har vi sekundära huvudvärk. Det är de neurologiska huvudvärkarna, det är obstetriska huvudvärkarna, och sen är det anestesiologiska huvudvärken. Så att all huvudverk som, upp, som uppstår på en BB-avdelning eller på en förlossningsavdelning är inte anestesiologisk. Vi måste tänka lite bredare. Och Här är en studie. Tusen konsekutiva patienter som passerar, jag ska försöka se om jag kan få igång den här. Där som passerar en förlossningsavdelning, det här är våra mammor, så ser ni att det är 40% som lider av huvudvärk. Men det vanligaste är fortfarande den vanligaste. Det här är blandmaterial eh, av både spinaler och epiduraler. På den här enheten så hade de en incidens av på spinal huvudvärk med 4,7%. Återigen. Vanligaste är vanligaste. Postpartum huvudvärk pratar jag om. Så kommer vi till en annan studie. Och Här kommer de här farliga neurologiska siffrorna fram. Blödningar, tromboser, vaskulopatier och till och med subarak. Så att Bara för att man är gravid, och vi kulturellt och i flera tusen år har fått barn, oftast är kvinnorna friska, så är incidensen av subarak lika vanligt som en helt normal population. Det får vi inte glömma. Det är sex på hundratusen förlossningar som får subarak, och det är precis samma siffra vi har, nu pratar jag inte om traumatiska subarak, nu pratar jag om spontana subarak. I den här studien som visat det så är postpensionell huvudvärk 4,7%. När ni tittar i litteraturen så kommer ni att hitta, beroende på vilken klinik och vilken del i världen man är, från 0,5% postpensionell huvudvärk, till ganska höga siffror beroende som sagt, på var i världen man befinner sig. Den här kliniken hade 4,7%. Vi får inte glömma, vi i Sverige förlitar oss på NICE-kriterierna. NICE-kriterierna är National Institute for, for Clinical Excellence. Enligt NICE-kriterierna så borde incidensen av accidentell punktion vara under en procent. Så att, är ni precis nyblivna ansvariga för obstetrisk anestesi och har koll på era siffror, så är det dit ni ska försöka sträva. En annan sak som är intressant med det här, vet ni hur handikappande det här är? får mammorna, enligt just den här studien som visar 4,7%. Hur handikappande är huvudvärken? Har vi något sätt att mäta den? Man tittar på obstetriska patienter så tänker man på, okay, kan mamman ta hand om sig själv? Kan mamman ta hand om barnet? Eller är det så att, att mamman är sängliggande och kan bara amma barnet? Eller är det sängliggande och inte kan ens amma barnet? De flesta av patienterna i den här studien tillhörde den gruppen som var sängliggande, kunde amma barnet, men inte sköta barnet. Och Det är självklart ett, ett socialt emotionellt trauma för en nybliven mamma.